Uppgift 6, lösa kundsystemet. Okay? Det finns två sätt att lösa den här genom en graf. Här är ingen penna. Graf. Grafisk. Och algebraisk. I algebraisk så har vi två. Har ni lärt er två? Det är substitutionsmetoden. Metoden. Och den andra är additionsmetoden. Och det här är repetition för kapitel 3. 1 till 3, kapitel 1 till 3. Så jag hoppas verkligen att ni ser verkligen hur eller vilken av dessa algebraisk sätt. Dessa algebraiska sätten att vad ni kan använda. Men om ni ser inte fortfarande så läser jag först med addition. Varför det? Jag tittade så har jag positiv där och jag har negativ där. Så har jag negativ 2. Om jag kan bara multiplicera den första med 2 så får jag 4x. Och därmed 2y är lika med 20. Sen skriver jag den nästa. 10. Den här blir 0. Så har jag 5x är lika med 30. Dividerar vi med 5. Dividerar vi med 5. Så har jag x är lika med 20. Okej. 6 ska det vara. Så har jag svaret här nu. X är lika med 6. Och y hittar vi. Om jag läser ut ettan då. 2x. Ettan. 2x plus y är lika med 10. Om jag läser y. Läser ut y. Så har jag minus 2x. Minus 2x. Så har jag y är lika med 10 minus 2 multiplicerar med x är 6. Så har jag 12. Då har jag 8. Så har jag 8. Och hjärnan funkar inte som det ska naturligtvis. På en fredag. 10 minus 12 är inte 8. Det är negativ 2. Förlåt. Att jag är negativ 2. Så här är det negativ 2. Okej, det här är additionsmetoden. Okej. Substitutionsmetoden. Jo, om jag kan använda ettan då, så har jag 2x. Plus y är lika med 10. Så om jag löser ut y så har vi minus 2x där. Minus 2x där. Så har jag y är lika med 10 minus 2x. Sen jag ska använda 2. Naturligtvis det går bra också att byta. Alltså ni använder 2 först innan ettan. Så har jag här nu. 2 är x minus 2y är lika med 10. Min y är 10 minus 2x är lika med 10. Sorry, x minus 20 plus 4x är lika med 10. Där är båda led med 20. Så den här är 0. Sorry, där är också 0. X där är 4x är lika med 30. 5x är lika med 30. Så ser ni redan att det är sant redan. X är lika med 6. Och förmodligen ni får det också. Nu ska jag visa med grafisk. Tänkte jag säga är att vi. Jag har gjort det här i ettan då. Vi har gjort redan många gånger här till exempel. Ekvation 1. Ekvation 2 skriver jag här.
x minus 2y är lika med 10. Så om jag kan addera det med 2y båda led, 2y, så är det här 0. Sen jag har minus 10 båda led också, minus 10, så den här är 0. Så har jag x minus 10 är lika med 2y. Så om jag dividerar båda led med 2, så har jag 0,5. X minus 5 lika med y. Det här är min andra egentligen. Då kan vi prova genom att pricka nu då. Till exempel, vi kunde börja med 10. Kanske jag kan göra det. Så kanske. Så när x är 0, så har vi, när x är 0 då, så har vi där. X är, för den här ekvationen som jag gör nu då, den här som jag gör just nu. Så jag ska ta fram. När x är 1 så har jag 8. Så ser du att det är, här är det punkten. Om ni förstår nu kanske. När x är 2 så är det 4. När x är 2. Nej, nu kanske det är fel nu. Ctrl Z. När x är 2. Vi ska börja med x är 2. Så har jag 6 är det här. Där är det. Så. När x är 4. Så har jag 2. Därför att 2 gånger 4 är 8. Så 10 minus 8. Och sen när x är negativ 2. När x är 6 nu då, så är det negativ 2. Så ser ni mitt linje ser ut så här. Det räcker egentligen med 2 punkter. Där är mitt linje just nu. Okej, den andra nu då, andra ekvation som vi har. När x är 0 så har vi minus 5. Någonstans här, därför visar inte det. Men om vi tittar på när x är 2, så har vi, när x är 2, så har vi 0, 0,5 gånger 2 är 1, så 1 minus 5 är 4, minus 4, här är det. När x är 4, så har vi 4, hälften 2, så 2 minus 5 är 3. När x är 6, hälften, 3, det är 2. Det är också där. Så går igenom den här. Som ni ser nu. Där. Där är, som jag såg. Så det går, de möts där. Vill ni använda grafiskt, det är också okej. Att använda. Men får ni x är 6, y är lika med negativ 2 hela tiden.